Hej, Patrik, välkommen till kalaset. You can stay here. Yes. Varför älskar du hästar? Ja, därför att man får gå i snöväder till galen. Nej då, utan det är väl för att det är en otroligt härlig sport och man kan hålla på med djur och man kan göra ett samarbete mellan häst och människa. Det är något alldeles unikt, tycker jag. Tonight's question is, why do you love horses? Because of my passion, it's what I do every day and what I wake up for. I love it, it's the best thing in the world, so why not have it and have it as your passion and your life? You can't lose. Have a fantastic night. Thank you. Thank you, tack. Välkommen till 100-årsjubileet, den kända speakerrösten, hästälskare med mera, Jan Fristedt. Berätta nu, varför älskar du hästar? Jag älskar hästar därför att de ger så oerhört mycket tillbaka till oss människor. Vilken häst tänker du först på när jag säger, vilken är din käraste häst? Rimini, en hopphäst, en liten hopphäst som var gudomlig, snabb. Finns han fortfarande? Hon är död. Men hon lämnar efter sig lite avkommor. Varför älskar du hästar? Ja, men det är ju helt magiskt. Alltså, oavsett om man rider dressyr eller hoppar så är det ju the magic. Kombinationen ryttare-häst och den totala kommunikationen. Har du alltid älskat hästar? Nej, inte alls. Utan jag var ganska rädd som tonåring och som barn och som tonåring. För jag hade en mamma som var helt skräckslagen. Men jag började rida i Vilda Västern och det gjorde jag när jag kanske var 12 eller 13 år. Och sen så fortsatte jag. Började med dressyr när jag var nästan 50. Men jag har ju ridit i skogen i alla år, sån här trail rider som de säger. Och nu rider jag 3 hästar om dagen. Vad tror du om kvällen? Fantastiskt, jättekul. Alla är sådär, åh, det är gala. Peter Markne, en av världens bästa tränare. Varför älskar du hästar? Därför att det är så oförutsägbart på något sätt med hästar. Man vet aldrig från dag till dag. Det är spännande. Per, frågan ikväll är, varför älskar du hästar? Jag är uppvuxen med hästar. Det har bara alltid varit en stor del av mitt liv. Och passionen, den har bara blivit större med åren. Och det är en livsstil och den älskar jag. Hur är en dag utan hästar? Den kan vara bra, men det blir väldigt snabbt en längtan faktiskt. Peder, välkommen till Stadshuset. Tack. Varför älskar du hästar? Ja, det är mitt liv. Det jag håller på med alltid och fantastiska djur. När insåg du att hästarna skulle bli ditt liv, även som jobb? Hur gammal var du då? Ja, det var en sån flytande gräns. Eftersom jag började när jag var 2,5 så har det liksom flytit på mer och mer. Sen helt plötsligt är man insåg att man är för gammal och gör någonting annat. Lisen, fantastisk katt. Tack. Kvällens första kan jag säga, så här långt. Ja. Varför älskar du hästar? Varför jag älskar hästar? Jag är liksom född med hästar. Det är för mig det är nära hjärtat, det är det blodet jag har i mig. Det är blandat med hästar. Angelica, du som duktig ryttare måste ju kunna göra flera saker samtidigt. Varför älskar du hästar? Ja, jag älskar att hästar sedan jag var liten. Jag tycker det är helt underbart att vara med hästar. Men vad var det som fick dig att jobba med dem? När jag var liten så sprang jag efter varenda häst jag såg och ville klappa. Jag älskar att vara med hästar. Man får så mycket tillbaks. När man jobbar med dem så får man ger lite grann, man får så mycket tillbaks. Jag älskar det. Här har vi ett fint gäng. Magdalena. Tjena, morgondagens häst, Baltimore. Ja. Det finns också en häst, morgondagens häst som heter Zlatan. Vem ska få priset tycker du? Baltimore såklart. Varför älskar du hästar? Därför de är underbara. De är lite oförutsägbara. Det är jättespännande. Och här står du med din ryttare Malin Barriard. Malin, we love horses. Yeah. Och du då, varför älskar du hästar? Jag älskar hästar för att de är mitt liv, kort och gott. Det är bästa som finns. Och Henrik, här har vi nästa hästälskare. familjens häst nominerad till morgondagens stjärna, ja. Baltimore. Det finns en annan nominerad som heter Zlatan också. Det var väl en tillfällighet? Förmodligen var det en tillfällighet, ja. Men hur är ditt förhållande till hästar?
Du kan ju rida, det vet jag. Ja, lite grann kan jag faktiskt. Men det är mest min fru som håller på med hästarna. Jag halkar precis in på ett bananskal här på galan. Så att, det ska jag vara här. Men kan du någon gång längta efter att sadla på och rida ut i markerna? Inte direkt. Nina Engberg, från Globen till Stadshuset. Ser du några likheter? Nej, det är trevligt och det är fest och det handlar om hästar. Det kommer du göra hela helgen hos oss också. Precis. Varför älskar du hästar? För det gör du väl? Ja, absolut. Det fyller ju en hel helg med hästintresserade människor. Och se de där fantastiska djuren tillsammans med de människorna som vill komma och se. Det är jättehärligt. En partyhelg. Stefan Johansson, vd för hästnäringen i Sverige. Varför älskar du hästar, Stefan? Ja, jag tycker det är fantastiska djur. Det är kraft, snabbhet, styrka. De har allt. Kan du rida? Nej, mycket dåligt. Jag rider regelbundet, högst en gång om året. Kan du köra? Ja, det kan jag lite bättre. Jag kommer ju från travet och en travfamilj. Och hur är du på voltige? Ja, det är det. Jag är komplett oduglig. Gunilla Wikman, på 100-årsjubileum. Varför älskar du hästar? Åh, de ger oss så mycket på alla plan, tycker jag. Det är underbart med hästar. Hur länge har du älskat hästar? Och sen jag var 6 eller 7, tror jag. Ja. Vad tror du om kvällen? Och det blir fantastiskt. Tänk att alla vi som går i leran hela dagarna äntligen får klä upp oss och vara så här fina. Det tycker vi är jätteroligt. Ulla Håkansson, dressyrlegendar, tog brons i München 72 och vann en Grand Prix-tävling för inte så länge sedan heller. Ja, alldeles här om sistens, ja. Ulla, berätta, varför älskar du hästar? Ja, varför skulle man inte älska dem? Ja, det är ett djur som man verkligen kan älska i alla år. Och jag har haft så mycket roligt. Jag har kommit runt i hela världen just på grund av att jag har älskat hästar och att jag har varit lite framgångsrik. Så att det är jättekul. Anders Mellberg, ordförande i Ridsportförbundet. Varför älskar du hästar? Ja, jag älskar kulturen. Jag älskar hästarna som sådana. För de behöver oss människor och vi behöver dem. Så får man en gemenskap, tycker jag. Det är absolut viktigast för mig. Nu firar förbundet 100 år. Hur tror du det kommer att se ut när förbundet firar 200 år? Ja, om jag hade visst det. Det kommer inte se ut som idag. Det är det enda jag vet. Nej, men jag tror att hästen kommer att vara ganska lika. Men jag tror att vi är flera som kommer att, så att säga, ha det som fritidsintresse. Jag tror vi växer. Vi har en stor potential att utvecklas som ridsport. Silversara. Hur har tiden varit sedan London? Den har varit jättebra, men ganska fullt upp kan man säga. Vad är den största skillnaden på att ha en olympisk silvermedalj och inte ha det? Ja, det är en ganska stor skillnad på medieuppmärksamheten kan man säga. Det har varit väldigt mycket uppbokningar här och där. Men det är ju bara roligt. Varför älskar du hästar? För de ger så mycket tillbaka och man blir aldrig fullärd. Ha det så trevligt ikväll. Tack, detsamma. Rolf-Göran, varför älskar du hästar? Ja, varför älskar jag hästar? Det har alltid varit ett sammanhang för min del. Vi har alltid haft hästar hemma på gården när jag växte upp. Det var normalt att man växte upp tillsammans med djur. Det är fascinerande på något sätt. Det är någonting som man vill försöka forma dem, vill försöka tämja dem så att man kan ha kul tillsammans med dem och ut på tävlingar. Apropå jubileer, det är 100-årsjubileum ikväll och du har ju blivit 50 någon gång för ett tag sedan. När du är 60, kommer du vara fullärd då vad gäller hästarna? Ja, jag tror aldrig man blir fullärd. Man lär sig någonting nästan varje dag. Och det är också så kul inom den här branschen för att man tycker man kan mycket, man har mycket rutin och allting, men man faller ändå på någon punkt var man säger shit, det har jag inte tänkt på eller det har jag inte upptäckt, eller man kan alltid lära sig något nytt. Här kommer en man som har ridit en av världens tuffaste ridtävlingar, Mongol Derby. Men det var ganska tufft att ta sig hit också, tror jag. Ja, det var ungefär samma. Jag vet ju själv klimatet i Ulaanbaatar är minus 35 grader för dagen, så vi har ju en underbar sommar här i Stockholm. Är det en mongolisk dress vi ser här? Ja, jag sydde faktiskt upp den när jag var i Mongoliet för jag skulle hålla min matchvikt. Jag sydde upp den med 76 kilo och då måste jag behålla den här matchvikten livet ut. Varför älskar du hästar? Ja, hästar gör en lycklig. Hästar är bättre än människor, därför de vet vad man har. Mina, varför älskar du hästar? Varför älskar hästar? För det är de mest fantastiska djur och man kan vara med. Och vi har förmånen att få jobba med de här fantastiska djuren. Så självklart, hästar är bäst. Hur gammal var du när du insåg detta förhållande? Fem och ett halvt.
Och då var första gången du svingade upp och sen har du varit fast där? Sen har jag kämpat, jag skrek och jag verkligen kämpat för att få börja rida på ridskolan och sen dess har det hängt i. Hur kom det sig att det blev just dressyr? Jag har hoppat lite grann, men jag tycker att det är fascinationen när man kan sitta och få hästen att dansa fram. Jag gillade den mer än fart och hopp. Jag tycker fortfarande det är jättekul att hoppa, men fascinationen fastnar när det kommer till det här finliret och får dem bara att vilja prestera och bara dansa fram och bara säga, det är häftigt. Göran Dahlin som kommer att få medalj under kvällen. Varför älskar du hästar? Jag älskar hästar sedan jag var 7-8 år och jag tror att det började med att jag älskar tjejer. Men det övergick till att inkludera hästarna med tiden. Christian Grusenstierna, dressyrryttare. Varför älskar du hästar? Jag kan inget annat. Jag har hållit på med hästar hela mitt liv. Så att, jag har sagt att jag ska göra något som jag kan. Och därför håller jag på med hästar. Nej, jag älskar hästar, absolut. Men det är en del av mitt liv. Här är en av de nominerade till årets bragd. Han som nyper mig ivrigt i ryggen, Jens Fredriksson. Varför älskar du hästar? Ja, men det har alltid gjort. Jag är uppvuxen med hästar och det är ett fantastiskt djur. Vad är det bästa? Ja, det bästa tycker jag är när man får ett samspel med en häst. Att man blir som ett och man kan prestera. Och man vet det här. Man behöver inte ens tänka så vet hästen vad man vill. Det tycker jag är det bästa. Vem ska få årets bragd? Ja, jag tycker väl det är kanske en silvermedalj i Ösen som är värdig den personligen. En av Sveriges största hästkännare, experter, Pelle Barriard. Varför älskar du hästar? Ja, det är genom mina barn är klart. För att jag hade aldrig sett en häst knappast innan Malin började rida. Och därigenom kommer intresset och det har blivit starkare och starkare med åren. När jag säger häst, vilken häst är det som ligger närmast ditt hjärta? Ja, det gör naturligtvis Flippan. Hon var ju fantastisk. Men vi har många nya på gång här. Men för tillfället så är Flippan number one. Karin Hobby från H&M. Varför älskar du hästar? Därför att det ser som en utmaning för mig. Eftersom jag precis har lärt mig rida. Precis. Ja. Vad är det svåraste? Modet, skulle jag säga. Nu kommer du att träffa... Att man måste vara bestämd. Väldigt tydlig och bestämd. Nu har du några av världens bästa ryttare här omkring under kvällen. Du kan passa på lite tips då. Ja, det ska jag se till på. Remi Nilsson, vd för ATG. För att hästar ger allt. Men varför älskar du hästar? För att de är fantastiska personligheter att umgås med. Jag har umgås med dem sedan jag var 5 år. Och jag ångrar inte en dag med dem. Vilken av alla dessa hästar hade den största personligheten? Legolas. Jag kan svara det utan att blinka. Därför att han har gett mig ett rikt liv. En av världens bästa travhästar under några år. Som också fick pension av ditt bolag ATG. Ja, ATG betalade hans morötter och mat till han dog 31 år gammal.